hej pervo bla bla bla. Nej, vet inte vad jag pratar om. Det är bara något dum brum i munnen på en kossa som brinner i näsan på en tjur i all evighet. Nej, var still dumma älg. Det är ingen älgkossa. Nej, var still älgkossa. Nej, vi är ingen fåra. Det finns ingen älg i min mun och näsa i kossa. Det är bra, stå still. Nej, stå still för dumma gubbar. Klubb möte i näsa. Ligg still, kamera gubbmara. Nej, stå still. Nu står du still, din dumma äckel. Var jag redan flamme i klockartorpet? Alla ska äta mina naglar. För att här så blir alltid naglarnas rike. Med nagel, verk och hammare och spik och yxa. Så bankar jag in den informationen i skallen på dig. Jag ska ta kofot, knogen, hammare och spik. Ah, inte så dumma kossa. Ingen kossa, det är nässpray. Ja, men det är bara dumma kossor som härjar i nässpray. För det gick någon där, det måste vara en kossa. Var är det en kossa? Vänta lite. Kossa, vad gör du? Kossa. Ah, brrrr. Ah, jag måste. Kossa! Det var en timer. Det var inget. Alla ska lyda mig! Men om inte lyda mig! Hamnar i slottsfängelset på Albra! Hej, jag vill att se passa på att äta dina naglar. Kan du inte smaka lite av min sonne? Smaka. Smaka på den här då. Nej, fy kamera, skäms på dig. Den här trevligt med sån perakare. Kommer tillbaka snart, vänta, återvändet. Åtroll, Boris Kosar. Så troll. Det är mycket det här, hur var det nu är för någonting. Ja. Det är en Elvis-pump, så här pumpen, så det är pumpen i bumpet, eller bumpen. Kaffe bumpen, så här för bumpen. Vad är det för mumbe-bumpet? Vad är det för mubbe-suppe som åker den där pumpen? Pumpen, så här pumpen som åker den där. Men det är mycket pumpen, så är det bumpen som är bumpen, så här bumpen. Det är bumpen, det är bumpen där borta. Och bumpen är bumpen, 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 bumpen. Jag var nyligen i ett nybyggt hus från 1545. Helt nybyggt. Det är från 1545. Det är ju
det är bara, det var ju bara, det var ju förra året. Nej, det är 2018, jag glömde bort det. Det var, jag menar, nej, det är 500 år sedan, det är inte nybyggt. Jag menar, jag hänger inte alltid med bara, för jag äter lite för mycket naglar. Ja, men hur som helst, här borta har vi åkrar och grejer. Det är åkrar som mycket så här, odlar mycket så här. Man odlar mycket maskar, för att maskar på odlingsfälten är så här mycket maskar. Det blir så här torka och svält och alla katastrofer kommer. Ursäkta, jag fick bara något i min hals. Nej, men vad säger jag? Det är här borta fina, vina hus. Åh, naglar är gott. Naglar är gott. Det var så här. Nej, det var inte. Nej. Åh, kolla huset där. Åh, vilken stor skog. Det är den största skog jag någonsin har sett. Kolla vilken stor skog. Oj, största jag någonsin har sett. Oj, jaha, det var bara en dunga. Jag såg fel. Ibland ser man bara fel. Oj, den var jättestor. Nej, okej, det var bara en dunga. Eller hur? Nej. Vanlig dunga. Ja. Oj, vilket palats. Nej, det var inget palats. Det var en lada. Där var Klarida åket. Trevligt med mina naglar. Så här borta på vägen är jag på väg till naglarnas konungarike, som blir mycket medför. Och om du ser en person som verkar vara något påverkad på stan, vad ska du göra då? Du ska äta mina naglar. Du måste äta mina naglar, för att annars kan den personen ta din själ och dra ner i avgrunden, där du brinner bland alla kossor som tuggar på svavelsyra. Nej, det var inget, men jag menar, hur som helst. Ja, det var ingen som hörde det jag sa, hoppas jag. Men nej, kanske inte. Jag vet inte. Tagar det gott. Ja, det är därför. Och flygplan, flygplan i min näsa. Det krälar i min näsa. Och kräla, kom och kräla in i mina näsa. Ja, det naglar är gott. Och jag, vad skulle du säga om naglar och sopor och häst, giganten och julmarknader så här. Perverst. Men nagelkräka tak. Hästar. Beblanda mitt näsa. Kossa. Aspratta. Om du ser en person som verkar vara drogpåverkad ute i stan, oftast där i Norrköping. Ja, men hur som helst, om du ser en person som är påverkad, tänk då att då är det självklart att den personen har sniffat lite för mycket på kanoner från 1600-talet. Det kanoner från 1600-talet är väldigt populärt bland knarkare. Alla knarkare har kanoner hemma som är från 1600-talet. Alla knarkare har det. De står och sniffar i kanonerna. De står och sniffar och sniffar och sniffar. 1600-talets kanoner är så mycket knarkliknande substans i min näsa som blir knark. Nej, det var inget som jag menade. Ja, här borta är fint. Fabriken äter naglar. Fabriken. Tekniska maskinen. Nej, tekniska slott. Nej, tekniska hästen. Tekniska pesten. Präst. Nej, tekniska rullstol, invalid. Nej, nu ser jag, det så tekniska verken. Jag tyckte det stod något annat, men det var ingenting. Kolla, oj, du vet att de släpper ut svavelsyra från helvetet för att förgifta dig och slea och äta naglar. Det var inget. Nej, eller det var inte. Nej. Kolla där borta, det där är UFO, utomjordingar, det kommer alltid så här mycket så här, utomjordingar. Ja, trevligt, ja. Vadstena slott är fullt av kanoner från 1600-talet. Det är därför folk i hela världen går runt och vinglar som knarkare, för att de har sniffat på 1600-tals kanoner från Vadstena slott. De från alla kanoner från 1600-talet. De är allas kanoner från 1600-talet har
är knark liknande. Men den som har är mest effektiv som knark, det är kanonerna i kanontornet i Vadstena slott. Och då menar jag inte de falska kopiorna, utan det menar jag de riktiga från 1600-talet. Det är riktig knark i dem. Det ska ni veta. Det är knarkare från hela världen samlas där och gömmer sitt knark i kanonerna. Ja. Det är mycket mystiska personer där. Ja. Och där uppe står det ett ödehus. Ätit för mycket gråsten. Nej, grovsopor! Inte gråsten! Du är gråsten i huvudet, din träskalle! Nej, det är inget trevligt med det. Ja, men nu ska det stå. Ja, det här är trevligt att lyssna på bara så här. Ja, och kolla där. Och kolla ett flygplan. Det är säkert från 1500. Jag menar, det är säkert. Det är brunnen svavelsyra. Så, det är så här. Ja. Ja, med så mycket djupa kossor så här. Kossorna har alltid djupa hemligheter där mörkt. Ja. Knarkarna, de samlas runt kanonen från 1600-talet. Ja. Och sen suger de ut knark från kanonens hål. Där kanonkulan ska åka ut. De har ofta kanonkulor kvar. Men de skjuter bort kanonkulorna. Avfyrar kanonen och ut kommer knark från 1600-talet. Nej, det är inte knark från 1600-talet. Det är knark som knarkarna själva lagt i. För att de inte står av substanser från mitt ansikte. Så här. Ja. Och då sa jag att det är alltid mycket bättre att använda. Oj, nu har jag lågt batteri, jag måste ladda. Nu måste jag ladda min telefon. Jag ska bara. Och vänta lite, och strömsparläge, jag måste ladda min telefon. Jag ser ingenting, jag är död, jag dör. Okej, jag måste dö. Jag vet inte, det är gott. Lammkött. Vänta lite. Sådär, och nu är det lugnt, bra. Så, laddat och klart. Ja. Där ute i skogen bor det många miljonärer som är här i Nager, Petra, med min elstolpen i nagelbakelse i takel, kakelugn, så lugn min fina kakelugn, du är en nagel för mig, äta naglar, alla är evigt dömda till att äta naglar. Hallå, kolla alla bilar som åker omkring här, det är så mycket ruskiga typer som åker såhär, Och undrar vad det bor för ruskigt folk ute i skogen där borta. Kanske massa perversa snuskehummer och massa drägg där ute. Kolla vad mycket bilar det är som åker här. Det är så mycket märkligt. Det är så många märkliga personer som åker här. De kanske ska hitta på någonting. Jag var nyligen i en nagelmaskin i taket. Vänta, jag återkommer. Ja, hej alla grovsopor och gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Här åker alla skummisar. Och titta här. Mycket skumt. Och jag kan berätta,